Hej och välkommen till Just Dank och en ny video här på min kanal. Min kanal. Ja. Är vi på gång eller? Ja. Nu är det så. Jag vet inte om jag gör. Håll ner knappen och dra bakåt och sen skjut framåt. Double bogey? Yes, jag kom in. Åh, shit. Man ska skjuta runt. Ni ska inte upp för rampen. Nej, fuller, du var i vägen. Nej, men nej, du var vägen. Bogey! Jo, Jas. Jas, vad hände med dig? Ja. Jag bajsade din bollgodis. Ja. Bajsa sötsaker. Ja, som du spelat det här innan. Det är precis som jag är verkligen. Nej, jag fick den. Jag är ju uppe på 11 slag nu, ja. Nej. Hej då, fuller. Skadeglädje. Nej, jag fick 12. Okej, jag har en idé. Vänta. Okej. Okay. Nej. Nope. Worst idea ever. Freaking genius. Vänta. Oh, nej! Så close. Och det här kommer... Oh, nej, inte ner! Nej! Yes! Nästan nu! Vem var det som såg fuskhålet? Det kan vara ett fuskhål. Det var Kevin också. Oh, Nino var nära. Nej, det var inte Kevin. Jag satte den på 2. Nej, det gjorde jag inte alls. Jag gör 4. Jag såg den på 2. Stanna för helvete! Nej, nej. För helvete! Jävla koll. Nu då! Vad fan har du? Vad är det, lillebror? Åh, det är så jävla revenge. Payback. Du sköt mig utanför banan. Du får extra slag för det. Oh my lord, jag såg det där. Jag hoppar över hålet. Åh, nej! Ah. Det går bra nu, Skäggen. 4 hours later. Mm. Nej, Billy. Bara I'm coming for your booty. Nej! Ha! Oh, nej, jag är fort. Jag flög över målet. Yeah. Hej, Jots. Hej då, fuller. Nej! Hej, Kevin! Nej, jag landade här. Go away. Hur landade jag här? Okay. Men vad? Nej! Är du är där det uppe? Let's do the loop. Jag gjorde samma sak, jag landade där uppe. Slog du slut på slag, Fuller? Det tänker jag inte berätta för dig. Nej, din boll bara försvann. That information is classified. Om man klickar på shift så ser man that information. I don't think it's a business. Sound like you're from... Fyra strokes! Fyra strokes! Nick Skägget! Jag ligger under... Har du tagit alla ägg, Jas? Inte alla. Man behöver ju inte alla. Tänkte jag. De man har... Nej, men vad fan? Alltså jag ska... Nej. Jag flyger upp i luften nu. Nej, men så rullar jag till ner igen. Ja. Jag höll på att rulla på tillbaka och så kommer du. Nej, men hur gjorde man det här då? Det är lite tunna där, Joss. Det var inte så. Det var lite tunna där. Jaha, man ska träffa tunnan. Jag tänkte att det var ett hinder bara. Nej!
Nej. Det här är svårt. Nej. Nej. Den är nästan. Det var Boota. Skägget försökte men missade. Japp. When you try your best but all. Nej. Åh, du kör på. Nej, men gud, what? Vad gjorde du? Var kom du ifrån? Alltså, på, kolla tillbaka mot rampen. Det finns ett hål i rampen där vi var. Där, ja. Där! Där Boota träffade. Daniel sköt in mig där. Där hoppade jag. Daniel sköt in mig i den där. What the hell, man? What? Det var ju asenkel. Jag måste klippa den där. Du sköt ju på mig så jag studsade in i hålet på rampen. Nej. Jo. Jag måste komma in i den när den är öppen. Oh my lord. Swiggity swooty, I'm map. Coming for your booty. Nej men åh, vad gör jag? Skottet var långt iväg. Jag tror vi bara. Nej men åh, två gånger rad. Pucko. Jarr. Jag satte den Kevin. Oh, nu då. Åh, oh, titta. Alltså, på riktigt. Nej! På riktigt. På riktigt, nej, få bort igen! Åh, oh, Nino, vilket trickshot. Så, ja. Åh, Nino! Åh, Nino! Ja! Ja, Nino! Det finns ett secret hole. Ja, skägget har hittat det. What? Ja, alltså. What? Ser ni? See this shit? I'm not crazy! Alltså. För mig ser det bara ut som du lyfter från ingenstans och bara rätt upp i luften. Fuck! Du vänner på tanken. Åh, jäklar vad svårt håll. Okej. Hur, det här går ju inte klar. Tjena. Nej, jag har detta boys, jag har detta. Fan. Oh, holy fucking wrong! Nej, inte Nino allihopa! Vem som helst but you! Det här var den bästa. Amen, skjuta hårdare! Alltså grabbar, ni måste ha lite känsla bakom slagen. Ni måste... Ja, men jag blir vansinnig när man gör samma sak 108 gånger! Nej! Tack Andreas. Åh, oh, det är ett hål i mitten! Respektera. Nej! Oh. Vad gör du? Sorry guys. Nej, men vad fan är det för bullshit? Det är bullshit, vad fan är det för bullshit? Nej! Nej! Different strokes. Stroke the furry wall. Stroke the furry wall. Fuller, det är en av de bästa scenerna någonsin. Stroke the furry wall. Stroke the furry wall. Stroke the furry wall. Calm down. I'm having a heart attack. You're having a heart attack, are you? Oh, Jesus. Why can't everything be this simple? Nej! Men så hoppar jag över hålet! Nej, jag träffade en träd. Jag kom ner till ett annat hål där det funkar. Nej, du är rätt. Nej, det är rätt hål. Det är dit du ska. Men det var ju ett hål uppe i skeppet också. Ja, men det är ju det secret hole. Det hålet funkar också. Jag kom till ett annat hål där det funkar. Du, ja, det är hålet. Varsågod, så jävla Kevin. Assist! Så jävla assist! Oh, nej! Match. Skägget, träffade du ägget precis? Nej. Skägget träffade du, ägget. Du kommer inte upp, va? Typ som jag. Ja. Kom inte upp. Nej, alltså jag gör för hårt hela tiden. Nej! Jag skiter upp galen i hålet. Ja! Nej! Skägget! Nej! Fan, ja. Oh my god, och du studsar över. Nej, du leder ju. Ja, det är klart jag gör det. Det är inte så jävla klart. Ja. Okej. Okay. Oh, Albatross, hole in one. Va? Nej. Oh, jag också. Ja. Nej. Yes.
Brutalt. Nej, Nino! Jag träffade dig, Nino, och så hände ingenting. Oh, par. Och så skjuter jag öl. Du träffade mig och hände ingenting. Maybe we're not meant for each other. Det klickade inte ens lite, Asha. Träffar inte hålet ens. Men jag vinner! Woo! Oh. Tack så mycket för att ni har kommit på denna video. Glöm inte prenumerera, glöm inte tumma upp och glöm inte kommentera något fint. Vi hörs i nästa video. Ha det gott, hej! Är det bara att ta exit nu, eller?